Ja, vi tar en titt på hur det ser ut för oss när det kommer till statsen. Han har gjort 3 poäng på 3 matcher i Champions League och 6 poäng på 10 matcher i La Liga. Det är lite för lite. Vi ska ju upp i 25 mål. Hans bästa säsong han hade i Barcelona, då hade han ju typ 25-26 mål i ligan. Så att, nej, men det gäller för oss att producera fler mål från Neymar Junior. Den här episoden kommer han ju inte, eller vi kommer inte kunna spela i ligan med honom, för att den ska vi simulera. Men det är hemma mot Deportivo Alaves och jag hoppas att simuleringen kan ge Neymar Junior något mål, någonting att jobba på. Men den starten säger jag varmt välkomna till en ny video idag här på YouTube. Och ja, innan vi kör, tumma upp den här videon till 500 likes. Då blir jag superglad, snälla. Tack så mycket för all support som ni ger mig. Det betyder galet, galet mycket. Så kör vi på i den här karriären. För nu ska vi simulera mot Deportivo Alaves. Och sen så spelar vi hemma mot Dynamo Kiev i Champions League. Den är superviktig. Men nu, Neymar måste fasen försöka göra poäng nu. Han började ju så jäkla lovande. Gjorde mycket mål, gjorde mycket poäng. Sen har det liksom svalnat lite grann här. Så vi hoppas att han kan studsa tillbaka. Här har vi honom, Neymar. Neymar skjuter! Där har vi den! Såja! Där har vi den! Neymar junior! Det där är så viktigt också att det är ligan. Det är ändå, det ger ändå någonting. Det är viktigt. Bra, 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 bra. 3 raka matcher utan seger har vi i Barcelona. Nu ska det väl vända. Nu då, Depay skjuter. Och titta här, Svanesramme. Kolla nu ute till höger. Vi har alltså uppställning för Deportivo Alaves. Och på bänken, pang. Där hittar vi John Guidetti. Nu, jag spelar in detta lite tidigare så jag vet inte om han har hunnit debutera för AIK nu när jag spelar in, eller när jag lägger upp den här videon. Om han har det, vad tycker ni om hans prestationer i sådana fall? Tycker ni att han har gjort det bra i AIK? Eller vad tycker ni? Skriv. Depay till Neymar. Åh, vad nära det är. Men det är offside. Och jag tror faktiskt vi gör så här. Han ska vara utvilad till Champions League. Så vi tar in Ansu Fati. Så ja, där har vi också 2-0. Och då kommer vi att plocka ut Depay mot Aubameyang. För han måste också vilas. Och Piqué kommer in och gör det lite mer defensivt nu i slutet. Bra. Ferran Torres, han gör 3-0. Och det betyder att vi bara hoppar till resultatet. 3-0 alltså. Äntligen en seger. Det där behövde Barca. Nu ska vi gå in och så ska vi försöka krossa i Champions League. Och det är ju precis vad vi behöver om man ser till tabellen. Om vi vinner den här, då ser det bra ut. Men det är fortfarande väldigt viktiga matcher framför oss. Men det är en jämn grupp och det är vi ändå tacksamma för. Det är kul, det är bra med tanke på vår start. Vi har ju bara vunnit 1 av 3 matcher, förlorat 2 stycken. Nu ska vi se hur det ser ut för Neymar. Det är inte så svårt att räkna, men det är ändå kul att se på det. 8 mål och 2 ass på 14 matcher. Vi får fortsätta försöka producera poäng bra. Och det är i vanlig ordning det här som är laget som ni ser här till vänster i bild. Bra. Camp Nou är redo för Champions League fotboll. Och det är dags för Neymar att leverera i Champions League. Han har gjort 1 mål på 2 matcher. 2? Var det bara 2? Nej, 2 mål har han. Just det, han gjorde ju 2 mål i förra matchen. Så var det. Mot dem här. Nu ska vi få revansch mot dem. Och nu då, Neymar. Ut på kanten. Bra, bra, bra. Stoppat, bra stoppat. Sergio Roberto in i mitten för Memphis. Memphis Depay som spelar vidare. Och Neymar junior, han gör 1-0 för Barça i den 6:e matchminuten. Så ja. Här ber jag ändå om ursäkt, vad ni sa. Här borde jag skjuta med Depay och göra målet med honom. För att det där var lite overkligt. Jag tar på mig den, men det räknas som ett mål. Och Neymar gjorde målet. Åh nej, Ahorujo, han ska passa den vidare. Och så får han helt fel träff. Bojalski. Sidorchuk. Bojalski. Alltså, det där är Ahorujos fel. För jag tänker slå alltså en liksom djupledsboll med Y. Eller triangel som det är på PS5. Fan. Nu då. Ja, det är en bra boll upp mot Memphis Depay. Är han först på den då? Chimchuk, är han så snabb? Hedri. Neymar byter kant på Ferran Torres. Oh, vilka ytor! Vilka ytor! Oh, där har vi den! Memphis Depay! Det är ett bra inspel från Ferran Torres och Memphis Depay får nicka in sitt mål. Där har han fått betala tillbaka det. Han fick i alla fall ett mål nu, Memphis Depay, efter att jag har
hade gett bort hans första mål, kan man ju säga. Men det där är väldigt snyggt gjort av Ferran Torres. Och nicken, ja, den är strålande. 2-1, bra. Depay som ju också faktiskt har haft en liten måltorka, så att det är skönt för honom också att smälla dit. Med tanke på min otroliga darrighet i försvaret har det varit skönt att gå upp i en tvåmålsledning här. För jag vet ju hur osäkert det är att ha en ettmålsledning. Ferran Torres gör det där jättebra. Och på bortre! På bortre! Där flög han fram Neymar. Första 45 Swansea Army är avklarade och vi leder 2-1 på hemmaplan. Det gör även Bayern München. Inte med 2-1 men med 1-0. Och därför är det viktigt för oss att ändå göra ett mål till i den här matchen. Så att vi ändå har lite marginal att jobba på här. Med tanke på min usla defensiv. De Jong mot Neymar som nickar vidare. Kom igen, vad fan händer alltså? Såja, Neymar, Neymar hittar in i mitten för Memphis som chippar! Åh, vilket mål! Vilket mål! Neymar med framspelningen till Depay. Och nu har han på riktigt betalat tillbaka Neymar till Memphis Depay. Och deras samarbetet är ju strålande, alldeles utmärkt, bedårande, mycket vackert är det. Boom! Den chippen alltså, den är inte att leka med vänsterfoten, bara chippar över målvakten. Så ja. Depay byts ut, vi tar också in lite annat på mitten här. Och så tar vi in Piqué mot Busquets. Alltså det är så jäkla fult, det borde vara rött kort alltså. Det är alla dagar i veckan ett rött kort. Ja, exakt domaren. För man drar inte ner Gavi på det där viset. Alba. För Neymar Junior! Ja. Jag kommer inte fuska och ställa mig vid stolpen utan de får väl... Vilken räddning alltså, vilken räddning. Annars hade jag kunnat stå där med en spelare och nicka bort bollen. Men inte den här gången i alla fall. Neymar, han är spelsugen Neymar. Han vill ha mål. Han vill ha mera mål. Se upp, för det kommer det att bli. Nej. Bra boll fram till Neymar. Ska han få göra det också? Neymar, ska han få göra ett andra mål? Nej, tydligen inte. Nu då? Jo, nu då? Nu då? Nej. Ja, som ni ser, vi försöker jobba in fler poäng. Han gör ändå 2 poäng. Vi vinner matchen med 3-1, det är det absolut viktigaste. Och som sagt, Ferran Torres, Depay och Neymar, deras samarbete. Kan det bli någonting likt Suarez, Messi och Neymar? Ja, Depay blev i alla fall matchens lirare med sina 2 mål. Det ska han ju såklart ha. Och en assist gjorde han ju förresten. Så 2+1 på Depay och 1+1 på Neymar. Det får vi ändå säga är mycket, mycket vackert. Oj, oj. Real Madrid tappade faktiskt poäng nu när vi vann mot Deportivo Alaves. Och det bockar, bugar och tackar vi ju för. Vilka kan det ha varit mot då? Det måste ha varit mot Elche borta. Ja, det var ju väldigt, väldigt märkligt. Men i alla fall, vi har 1 poäng bakom Real Madrid. Det är vi såklart nöjda med. Och så ska vi se hur vi har det ställt i Champions League-gruppen. Där vi nu är 2. Vi möter alltså Bayern München. Om vi vinner den, då skapar vi oss väldigt, väldigt bra förutsättningar. Men vi har ganska bra förutsättningar. Magiskt! I nästa episod, Svanus Army, då är det nog så att vi spelar väl matchen mot Celta Vigo borta. Och så simulerar vi den stora derbymatchen mot Espanyol. Vi gör så faktiskt, för jag är rätt sugen på att spela borta mot Celta Vigo. En riktig arena. Vi har kört så mycket på Camp Nou nu. Och efter det, i nästa episod, då har vi alltså Bayern München och Villarreal. Wow, vilka matcher! Tack så mycket för att du har kollat. Glöm inte att tumma upp den här videon till 500 likes så ses vi i nästa. Hejdå, boom! It got me stone cold.